varför blir man stationerad av motorer? Det är nice. Att få meka, pilla, serva dem, underhålla dem, köra dem. Det är det som ger power. Det är det som ger power. Power. Är du inne på några andra maskiner och så också? Hur fan heter de? Power. Nice. Power. Köra 994. Jag kör med en joystick. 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 Joystick.